Hej och välkomna till kockskolan. Idag tänkte jag grilla i grillpanna. Jag har en bit entrecôte här, en jättefin bit entrecôte. Som jag tänkte grilla. Jag har låtit den temperera ute i rumstemperatur en stund så att den inte är iskall. Det är väldigt bra, det är väldigt viktigt att köttet inte är kallt när man steker det för får köttet en chock. Krydda före, salt och peppar på båda sidorna. Sen har jag sett till så att grillpannan är riktigt, riktigt varm. Sätt gärna på den så lång tid innan som möjligt så ska jag se att det ryker ifrån den. Lägger i köttet. Och låter det ligga där på sin plats tills det är dags för att vända. Låter det bara ligga där utan att röra det överhuvudtaget. Flyttar man runt så släpps för mycket vätskor ut och det blir tråkigt. Så vänder vi. Vi lägger bara köttet så här. Det är viktigt att vi inte pressar sönder köttet. Där har köttet stekt färdigt på den sidan. Vi vänder. Det är ett fint mönster. Man ser även här att fettet och alla hinnor har börjat smälta. Så där. Lyfter jag en sista gång. Och sen när man har fått sitt fina grillmönster och en skön yta så kan man antingen köra klart köttet i ugnen på cirka 100 grader i ungefär 10 minuter, beroende lite på hur färdigt man vill ha det. Det går även jättebra att bara dra pannan åt sidan och låta det vila klart i pannan. Men du får inte riktigt lika jämnt resultat när du gör så. Men det fungerar absolut. Så, nu är köttet klart. Det här har legat i pannan med lock i ungefär 5 minuter. Och är perfekt medium.